Guys, om ni fortfarande undrar vad som är på min panna, det är för att jag ska snart duscha, för jag liksom är utan operation för leverfläcken. Jag har typ storytime på det än, men jag ska göra lite senare. Nästa video efter här ska jag göra en vlogg. Yes, tänkte jag. Vi ska testa den här Barbell Shake, milkshake från Barbells. Strawberry. Och det läggs inget tillsatt socker och... Ja! 24 gram protein per serving. Jag vet inte. Från tyngre ut den här. Jag har inte testat det, men nu ska jag testa det på kamera. Alltså det är ingen liksom special. Ska vi vara helt ärligt, guys. Är det liksom inget speciellt med det här drycket? Det är varken äcklig eller god. Det är liksom... Man, det är mer att man rycker på axlarna bara, man vet inte liksom om den är god eller äcklig. Det är liksom lite fräsch juice, men samtidigt blir det lite konstigt jord. Det är bara för att det inte massa, det är bara för att det inte är socker i det. Det är det jag tror som gör att det blir lite så. Oj, nu är det lite smuts här på. Ja, det är kladd här på sidan, ni ser det här lilla gråa, ni ser. Ja, vi tar en silskål. Det var liksom inget special med denna dryck. Nej, den är varken god eller äcklig. Helt OK-dryck. Ja, men då får jag tacka för det som... Jag tror jag sätter en 2,5. Det var varken äckligt eller gott. Är något jag kommer köpa igen? Nej, jag testar chokladsmaken. Den var god. Sen testar jag deras limited edition. Sam edition är. Den här kommer ju 3. Sen kommer limited edition 2. Och chocolate 4. Och ja, nej, 1. Choklad i den här barbershaken var godast, yes. Ja, men då får jag tacka för er som tittar på den här videon och så säga gilla, kommentera, prenumerera, spring, klara och dela, så missar ni alla steg. Vi ses nästa klipp. Ha det bra. Hej då.